pastor här på avstånd och se vad som sker. Jag känner mig maktlös när om hjälp man mig ber. Men någonstans i mörkret ett ljus bryter fram. Där kommer en herde som känner vårt namn. Vad är det för rike han kommer ifrån? Hans gåva är kärlek, han tar till sig de små. Han skrattar och lekar med den som är glad och gråter med barnen som lirar idag. Rädda barnen genom en liv, genom en himmel att leva i. Låt dem växa, låt dem få se, se allt det goda som du har att ge. Han kommer ifrån, hans gåva är kärlek, han tar till sig de små, han skrattar.